Hallå där, är du universitetsstudent? Kanske precis har börjat och känner att, allt är lite mycket. Då har du kommit helt rätt. Idag ska vi nämligen knäcka koden för hur man pluggar smartare, inte hårdare. Känner du igen den här känslan? En ny kurs drar igång och plötsligt sitter du där med en flod av dokument, artiklar och en litteraturlista som ser ut som en tegelsten. Man vet ju knappt var man ska börja och den där känslan, den kan vara helt förlamande. Men ta det lugnt, det finns en plan. Vi kommer att gå igenom allt det här steg för steg. Från den där första överväldigande känslan till hur du faktiskt får kontroll och blir en riktigt effektiv student. Så, häng med! Ja, låt oss börja med den där första tanken som slår nästan alla. Jag måste läsa vartenda ord. Det är en otroligt vanlig reaktion. Men vet du vad? Det är nästan alltid fel strategi. Det är faktiskt en klassisk fälla som bara leder till stress och massor av bortslösad tid. Och det är precis här det viktigaste tankeskiftet kommer in. Målet är inte att plöja genom allt. Målet är att lära sig hur man hittar det som faktiskt är viktigt. Det handlar om att jobba strategiskt, inte bara hårt. Jaha, och hur gör man det då? Jo, med hjälp av vad vi kan kalla en fyrstegskarta. Tänk på det här som ditt personliga system för att snabbt, och då menar jag snabbt, förstå vad en kurs egentligen handlar om. Så här ser systemet ut. Steg 1. Börja alltid med lärandemålen. De är din karta. Steg 2. Använd föreläsningarna för att få en snabb överblick. Steg 3. Använd kurslitteraturen, men strategiskt, inte från pärm till pärm. Och steg 4. Leta upp gamla tentor och hitta mönster. Det är inte varje enskilt steg som är magin, det är hur de jobbar ihop som ger dig hela bilden. För när du har den här överblicken, då händer något. Du slutar famla i mörkret. Du pluggar inte längre brett och bara hoppas att något fastnar. Nej, du pluggar riktat. Och det är en enorm skillnad. Så varför är just lärandemålen så otroligt viktiga? Jo, för de är ju bokstavligen kontraktet för kursen. De talar om exakt vad som kan komma på tentan. Allt som inte direkt kopplar till ett lärandemål, det är sidospår. Så börja alltid här. Sen har vi det här med föreläsningar. Det här är ett riktigt supertips. Tänk på föreläsningarna som en guidad tur rakt in i lärarens hjärna. Ofta bygger tentafrågorna direkt på det material som gås igenom där. Det är som att få en fusklapp till vad examinatorn tycker är allra viktigast. Okej, nu kommer vi till ett av de absolut största misstagen som så många gör. Hur man hanterar kurslitteraturen. Vi måste sluta se boken som en roman man läser från första till sista sidan. Skillnaden är verkligen dag och natt. Den ineffektiva metoden, den är passiv. Du läser och hoppas att det fastnar. Den smarta metoden däremot, den är aktiv. Du har ett mål, kanske ett begrepp från lärandemålen, och du använder boken som ett verktyg, som ett uppslagsverk, för att hitta just det du letar efter. Okej, så du har pluggat, riktat och hittat rätt information. Bra jobbat! Men att kunna ämnet är faktiskt bara halva jobbet. Du måste också förstå vad frågan på tentan faktiskt ber dig att göra. Annars kan du skriva hur bra som helst men ändå svara fel. Varje sånt här litet frågeord är en specifik instruktion. Redogör betyder oftast bara att du ska återge fakta, rakt upp och ner. Men analysera, det är något helt annat. Då måste du bryta ner något i mindre delar och visa på samband. Att ge en enkel beskrivning när frågan ber om en diskussion kan kosta dig massor av poäng, även om all din fakta stämmer. Så, vad händer när du sätter ihop allt det här? När du använder lärandemålen som din karta, föreläsningarna som din genväg, boken som ditt uppslagsverk och du faktiskt förstår vad tentafrågorna betyder. Det är då det händer. Allt faller på plats. Helt plötsligt ser du konturen av kursen. Du börjar förstå vad som är kärnan och vad som bara är utfyllnad. Och viktigast av allt, du kan äntligen plugga med självförtroende istället för den där gnagande ångesten över att inte ha koll. Och det här, det är en verkliga vinsten. Hela poängen med det här systemet är att ge dig tillbaka känslan av kontroll.
Att det är du som styr ditt pluggande och inte pluggandet som styr dig. Så, nu har du kartan, du har verktygen. Frågan är inte längre om du kan klara av det här utan snarare var du väljer att börja.